så är du varmt och hjärtligt välkommen till ytterligare en webbsändning härifrån Gemensam framtidslokaler i Alvik och Ekumeniska centret. Jag som talar heter Lasse Svensson och är en del av kyrkoledningen, men är också då processledare i Gemensam framtid. Jag sitter inte ensam här idag, det brukar vi inte vara, utan vi har en soffa bestående av två prominenta gäster denna gång. Och det är Helene Åkerman, välkommen Helene. Tack. Och det är dessutom Per Westblom, välkommen. Tack. När man ser er två i soffan så vet jag, dels också för att vi har det här i manus, att det kommer handla idag om två stycken huvudstråk. Det ena är kyrkokonferensen 2012 som du, Helene, är samordnare för. Mm. Och det handlar också om ett fokusområde, Bibel och bön, som du, Per, är med och håller samman. Så det ska vi återkomma till. Jag vill också säga till dig som tittar på detta nu att du kan kontakta oss genom att och ställa frågor. Du kan mejla in på live@gemensamframtid.se. Du kan också chatta genom att klicka den här lilla rutan som du nu ser mig i på något sätt. Och man kan också twittra här, och då är det en sån hashtag och så gfram som man ska ange, för då kan vi följa detta. Så tar vi emot frågor alldeles live och försöker hantera dem också. Ja, jag nämnde att vi har två stycken huvudstråk i sändningen idag. Det är alltså kyrkonferensen och fokus Bibel och bön. Och vi ska faktiskt börja med att titta på ett litet klipp från igår när Helene och jag var och hälsade på i Linköping där kyrkonferensen 2012 ska vara. Vi tar och tittar på det. Ja, och snabbt så, med teknikens hjälp, så har vi förflyttat oss hit till Linköping. Det var trevligt här. Det är mycket trevligt. Och det här var alltså igår som vi är här nu, jämfört med när vi sitter i soffan. Ja, precis. Just det. Du, Linköping, varför var vi här igår? Jo, för att vi har sonderat lite om vi skulle kunna ha kyrkokonferens här, och det känns som att vi kommer att kunna ha det. Det verkar jättebra. Byggnaden bakom oss här, jag vet inte hur mycket det syns, det är alltså konsert och kongress heter det. Konsert och kongress heter det. Just det. Där kommer vi alltså vara då, och det lutar väl åt just nu att samfundens olika förhandlingar, de gamla alltså, kommer ske på torsdagen. Pratar vi inte så nu? Jo, jag tror att vi kommer inleda torsdagen och konferenshelgen med samfundskonferenser, och sen så inviger vi hela kyrkokonferensen för gemensam framtid med en fantastisk gudstjänst på torsdag kväll. Just det. Och här inne finns då lokaler där vi kommer då vara med själva förhandlingarna, både för alltså samfunden troligen och också för gemensam framtid då under fredagen och lördagen. När det gäller då gudstjänsterna så är ju inte det lika enkelt. Nej, det kräver ju lite utrymme på ett helt annat sätt, så vi kan ju inte göra det på samma ställe som vi har förhandlingarna, för att då ryms vi inte. Men vi tror väl att vi ska ha tältmöte. Just det. Det måste man säga är ganska innovativt. Kanske inte ordet, för det har vi gjort förut i våra traditioner. Men vi handlar ju mycket om att söka rötterna faktiskt. Och det gör vi på det sättet. Ett stort tält, hur stort då? Ja, så där 40 meter på ena hållet och kanske 75-80 på andra. Ett jättestort tält alltså. Ja, vad spännande. Och idag på förmiddagen har vi också samtalat med Sveriges Television som kommer sända gudstjänst, som det verkar. Mm. Det har vi. Alla fyra verkar det som att vi kommer att banda och sända, fast inte direkt då. Fast direkt kommer vi ju finnas på webben, precis som vanligt med kyrkokonferens. Ja, det går vi inte ifrån. Just det. Och nu ska vi vidare till Missionskyrkan ikväll och träffa representanter från alla de underbara lokala församlingarna här som finns ju med och som är värdar för detta. Det ska bli spännande. Det är ju nu det viktiga händer. För att utan de lokala församlingarna så blir det ingen konferens alls. Och det lokala engagemanget är otroligt viktigt. Så att kvällen ser vi fram emot. Det ska bli jätteroligt att få träffa dem. Just det. Men det får vi då rapportera om imorgon. Alltså alldeles strax. Tack och hej. Hej. Och som genom ett trollslag så är vi då tillbaka i Alvik igen. Och du och jag har förflyttat oss tillbaka hit. Mm. Eller hur det nu var, Helene. Mm. Vi gick ju vidare sen därifrån torget till ett möte i Missionskyrkan där vi träffade representanter från församlingarna. Du kan väl berätta lite om hur det gick? Ja, det var väl ett 15-tal representanter från några av Linköpingsförsamlingarna som var där, och vi hade ett samtal om hur vi tänker oss att man kan lägga upp arbetet och förväntningar på varandra lite grann och försöka få tydliga kommunikationsvägar så att vi förebygger en del problem innan de uppkommer. Och det här som vi talade om här då på inslaget också, som
att vi tänker oss att vara till exempel i tält och så. Det upplever vi att det fick vi accept för. Ja, och där känns det väl som att vi har landat att det är egentligen den enda möjligheten av flera skäl att vi faktiskt har gudstjänsterna i tält. Ja. Därför att det känns bra för rörelsen, tror vi, att återgå till tältmötena. Att vi syns mycket, mycket tydligare i Linköping, vilket också känns roligt. Vi hamnar mycket mer mitt i smeten och kan göra gemensam framtid känt på ett helt annat sätt. Och sen så ligger det mycket närmare rent geografiskt i Linköping, så vi slipper långa förflyttningar mellan gudstjänster och förhandlingar och seminarier och sånt. Och det är alltid bra när det kan vara uppemot 3000 personer som ska förflyttas ungefär samtidigt. Ja, det är ju en hel del. Hur många personer räknar vi kommer på gemensam framtidskonferens? Jag tror nog att vi kan räkna in 1000, kanske 1200 till förhandlingarna. Då tror inte jag att alla de är ombud. Men jag tror att det är fler som kommer att vara intresserade av att vara med på förhandlingarna och höra vad som sägs och hur man resonerar och vad som beslutas. Och inte bara få det i ett sammandrag efteråt. För det är ju en ny kyrka och då kan man ju tänka att det vi ska göra nu, det är ju inte ett sammandrag av de tre samfundens tidigvarande konferenser, utan det gäller ju att försöka hitta den nya kyrkans uttryckssätt och själ också. Och det känns ju jätteviktigt att det blir gemensam framtidskonferens och inte Missionskyrkan och Baptistsamfundet och Metodistkyrkan som slår ihop sig bara och tar allt det som fanns och försöker få ihop det, för det tror jag inte vi kommer lyckas med. Utan det behöver bli något nytt och vi behöver tänka nytt. Men det är också viktigt att vi som redan finns med och har funnits med, att vi också känner oss hemma. Just det. Att det inte blir så nytt så att vi skrämmer bort oss som har varit med längre. Just det. För det vill vi ju inte heller. Precis. Men det där är svårt, för alla vi som är på konferens är nästan aldrig nöjda samtidigt. Nej, det är lite intressant. Ja, du har läst lite utvärderingar från tidigare konferenser. Ja, de senaste 3 åren har jag väl någorlunda koll på. Mm. Och då kan man säga att det enda tydliga stråket egentligen i alla de utvärderingarna, det är att om en tycker att i år har det varit de bästa gudstjänsterna någonsin, så är det en annan som tycker att kan vi inte bättre än så här när vi träffas alla? Och är det verkligen det här det enda vi kan visa upp av våra samfund? Och musiken, den ständiga frågan. Hälften tycker att, oh, vilken fantastisk musik det var i år. Och hela bredden i samfunden syntes jättetydligt. Och andra tycker att det här var väl ändå för tradigt. Vi måste ha bättre musik när vi möts. Och så fortsätter det så. Och båda har förmodligen rätt. Ja, jag tror det. Jag tror det. Och jag tror att när man har med så mycket folk att göra så kan man nog ändå känna att vi kan vara ganska nöjda. Vi brukar lyckas ganska bra med våra konferenser, men inget är så bra så att det inte kan bli bättre, och det är ju det vi jobbar på. Och där finns en idégrupp nu som du har samlat. Ja, vi har inte hunnit träffa dem ännu, så det ska ju bli lite trevligt. Vi ska göra det nästa vecka. Och då har jag försökt att samla lite representanter från olika sammanhang. Och jag har inte i första hand gått efter någon sorts samfundsrepresentativitet, utan mera gått efter kompetenser. Det är lite musikfolk, det är lite kommunikationsfolk, det är representanter från fokusområdena som Per snart kommer att berätta mer om och så. Försökt att samla den bredden istället, och det är representanter med från alla samfund, så att man behöver inte vara rädd. Vad bra. För att missa det. Vad bra. Nu ska vi gå vidare faktiskt, tänkte jag då, och prata just, för Helene nämnde här de här fokusområdena, och det här är ju en viktig del också i konferensförberedelserna, för där tänker vi oss att också konferensdagarna kanske på något sätt kommer färgas utav de här fokusområdena. Och då har vi ju dig med, Per, som håller ihop tillsammans med andra ett utav fokusområdena, eller det första har vi faktiskt sagt hittills, men det som kallas för Bibel och bön. Hur känns det? Det känns väldigt roligt, och jag är överhuvudtaget glad att gemensam framtid har bestämt sig för ett så grundläggande område som bön och bibelläsning. Enkla praktiker som våra rörelser alltid har ägnat sig åt, eller rättare sagt de handlingar genom vilka vi kom till. Behovet av att få läsa Bibeln både enskilt och tillsammans. Och be tillsammans. Man möter ju ibland folk som säger att det här att vi nu ska fokusera på Bibel och bön, det kunde vi inte tänkt på det tidigare, eller har vi inte gjort det, eller är det inte att börja väl grundläggande, eller vad svarar du på det? Ja, alltså på ett sätt är det nog så, och jag tror att Bibel
bibelläsning och bön fungerar nog väldigt väl på många områden. Samtidigt så har ju till exempel frågan om bibelsyn och bibeltolkning ofta vållat mer av problem och debatten att det har blivit kraftkällor. Och lite grann så tror jag att vi känner i den här gruppen att vi vill återta det lustfyllda bibelläsandet. Alltså där Bibeln inte är framförallt någonting som vållar svårigheter utan någonting som för oss samman och som fyller oss med glädje och inspiration. Och sen är det nog så att för många så har kanske inte minst bibelläsningen, jag tror att bönen kanske är någonting som fler människor ändå håller i, men bibelläsningen riskerar att komma i skymundan av olika skäl. Vilken är det som jobbar med detta, som leder detta arbetet? Ja, det är förutom mig då Ulla-Marie Gunner från Missionskyrkan och Thomas Hammar från Missionskyrkan. Mm. Och hur ska ni göra nu då för att vi alla ska börja läsa Bibeln lite intensivare, lite mer grundläggande? Ja, alltså den frågan har vi också ställt till församlingar och enskilda i gemensam framtid. Eller rättare sagt, hur gör ni? Vad har ni för goda erfarenheter av att be tillsammans och att läsa Bibeln tillsammans? Och vi har bett, och jag ber om det just nu också, goda berättelser som vi kan sprida vidare till andra. Både för gudstjänsten, för den lilla gruppen och för den enskilde. Så vi väntar helt enkelt på att få berätta. Sen hänvisar vi med glädje till de 43 förslag till exempel som Svenska Bibelsällskapet har på sin hemsida. Det finns ju redan väldigt mycket metoder och vi kommer inte uppfinna några nya troligen. Det är en sak. Och sen så kommer vi även att jobba med ett material inför påskfastan. Ett enkelt material som dels innebär att man läser en bibeltext, en kort reflektion om den texten från lite olika perspektiv, ett förslag på en andlig övning, några samtalsfrågor för gruppen och inslag i gudstjänsten som då ska finnas från den 22 februari fram till april och långfredag. Det är mycket vi har att se fram emot och detta är ju bara ett av fokusområdena, men när det gäller fokusområdena och när det gäller mycket annat så vill jag ju verkligen understryka också att vi har 21 regionala samlingar att se fram emot här nu under hösten. Så se till att du går på en samling nära dig och inte bara lyssna in och ta del utan också bidra själv. Vi finns i ett enormt fantastiskt läge där vi bygger historia tillsammans och där du och jag just nu får vara med och skapa och bygga. Jag säger tusen tack till er för att ni ville ta er tid och vara med i den här sändningen. Tack till er som har tittat live också nu. Och det här nu, även om du ser detta i efterhand, så kan du fortsätta att mejla in frågor så försöker vi svara på dem så gott vi kan in emellan. Vi avslutar med att tillsammans be. Gud, vi tackar dig för att du är med oss var och en. Att du också är med oss tillsammans när vi försöker bygga kyrka. Din kyrka på våran jord. Vi ber om din välsignelse, din kraft och din vägledning. I Jesu namn. Amen. Så önskar vi dig och varandra allt gott. På återhörande.